Välkommen till Watzkis digitala mässa. Idag så ska jag gå igenom lite kundfrågor som jag fått in nu under mässans gång. Som ni hör så är jag svensk och jag hoppas att ni förstår mig. Men vi kommer att ha undertexter på våra nordiska språk längre fram. Vi börjar med en vanlig fråga. Det är våran kundklubb. Ibland så återkommer kunder att vi inte har lagt in deras poäng, att de inte har fått medlemsrabatt och sådana saker. När det kommer till poängen så registreras det när vi har skickat ordern. Och det är även kopplat till mailadressen som man har registrerat sig i kundklubben. Har man skrivit fel mailadress, om man skrivit en annan mailadress, så kommer det inte in. Men då får man återkomma, så slår vi ihop detta. När det kommer till medlemsrabatterna, man har ju lite olika sådana, vilken poängskala man är i. Då ska man vara inloggad för att kunna ta del av dem. En annan vanlig fråga är kablar, ström, till exempel ett ankarspel. Man tycker att det går trögt, det går långsamt, ibland så stannar det och lite sådana saker. Då är det första man ska titta på är kablarna. Om de är rätt dimensionerade efter ankarspelet man har, efter längden man har. Och så att det inte är några ärningar på kontakterna och sådana saker. Vi har gjort flera filmer nu under mässan med Carl von Schillemarx som man kan titta på och få mycket svar på sina frågor. Så gå in och kolla på det på vår hemsida. En annan fråga, vi får mycket elektronikfrågor. Till exempel autopilot, man vill byta sin autopilot. En autopilot består ju av en drivenhet och sen har du all kringutrustning, kontrollpanel och kompass och sådana saker. Den största installationsdelen är ju ofta drivenheten och då är det många som vill behålla sin drivenhet. Det är inga konstigheter, men man måste dimensionera alla andra saker efter vad man har för drivenhet. Är man osäker så är det bara att höra av sig. Så kan vi ofta svara på det och kan vi inte det så återkommer vi när vi har dubbelkollat allting hos våra leverantörer. Ankarspel är en annan vanlig fråga som vi får. Vilken modell ska jag ha? Hur stor ska jag ha? Och lite sådana saker. Det första man ska titta på är ju vad är det för båt och vad är det för vikt och vad är det för typ av båt? Är det en flybridge-båt, en motorbåt, så väger de ju ofta lite mindre än en segelbåt. Men du har ett större vindfång så då kanske man ändå ska gå upp en storlek beroende på om man bara tittar på vikten på båten. Sen är det ju också mycket, när ska jag använda mitt ankarspel? Använder jag det för att ligga i hamn skyddat eller ska jag ha det när jag ligger på svaj och ska sova till exempel? Då kanske man hellre ska gå upp en storlek så att man vet det. Så att man kanske kommer loss om det är så att det börjar vädret ändra sig eller några sådana saker. Vi har börjat få in lite mer kläder och flytvästar och sånt med olika storlekar. Vi får mycket frågor om vilken storlek man ska ha på till exempel en Helly Hansen jacka eller byxa eller... Och då finns det herr- och dammodell på många olika modeller. Vi har koll på storleksguider och sånt. Vi försöker lägga ut så mycket som möjligt. Och har ni någon fråga så är det bara att höra av er. Och vi tar jättegärna emot all feedback ni har för att göra det enklare och lättare att hitta rätt storlek på kläder, flytvästar och alla andra saker som vi har på vår hemsida. Vi är alltid öppna för feedback och
både ris och ros så att vi blir bättre. Och har ni några fler frågor om produkter eller andra saker så har vi nu under denna helgen chatten öppen mellan 10 och 4. Och utanför det så är det bara att mejla in och höra av er med synpunkter och frågor och sånt. Vi är såklart på Facebook och Instagram och YouTube. Så att jättegärna gå in och kolla där. Där finns både information och filmer och sånt. Vi vill tacka för mässan denna gången. Vi har imorgon dragning på vår tävling på Facebook. Så kom in och titta på det. Så får se vad det är man har vunnit och om man har vunnit och sånt. Och alla som har vunnit kommer att få bli meddelade om det. Vi tackar för oss för denna digitala mässan 2021. Så hoppas vi att vi ses snart igen. Tack, hej!